Hei og velkommen tilbake. Det er jeg som er Nick Agrian. Nå er det kapittel 3 her bare drar ihop seg. Det er like bra å sammenfatte hele kapittel 3. Det her er for matte 2b og matte 2b sivux. Jeg skal sammenfatte hvilke emne som, eller hvilke avsnitt som er ni måste kunna, hvilke avsnitt som ni bør kunna för att gå vidare i en studie i matematik. Det är den som jag ska gå igenom. Den här sammanfattningen. Vinklar har vi pratat om. Några definitioner, till exempel sidovinklar. Sidovinklar är de vinklarna som är bredvid varandra och tillsammans den här i Ö och V, de är sidovinklar. Tillsammans är de 180. Och vertikalvinklar, när den, kanske den annan penna som jag ska använda, när V och X, det är samma som på saxen, jag använder hela tiden saxen så att ni kommer ihåg det. Det går inte att klippa någonting om sax, de knivarna och där du håller saxen. Om deras vinklar är inte likadana så det går inte att klippa någonting. Det måste vara lika där. Det är en definition. Och Y och X, de är lika. Den heter alternativa, alternativvinklar. De är lika där. Och Y och V, de är också lika. Den heter likbelägna vinklar. Det här gäller bara när L1 och L2 är parallella. Om de inte är parallella så det gäller inte den här definitionen. En bisektris är en stråle som delar en vinkel mitt itu. Så om jag tar en stråle här och delar jag mitt itu, det är min bisektris. Så. Ni kommer att lära lite mer om bisektris lite senare. Pythagoras sats har vi gått igenom också. Det här är repetition till Pythagoras sats så att vi kan ha avståndsformel. Och vi har bevisat att den här kvadraten på den här sidan, alltså arean på den om vi gör en kvadrat, är lika med kvadraten av ena kateten och kvadraten av den andra kateten tillsammans, deras summa, är lika med hypotenusan. Så A är en katet, alltså den här är en katet och den här också en katet. Och C är hypotenusan. Och C, eller hypotenusan, är det längsta i en rättvinklig triangel. Kom ihåg det. Mer definition, yttervinkelsatsen, då har vi y är lika med a plus b, varför det? Därför att a plus b plus c är lika med, de är sidovinklar, den här, lika med 180 grader, det är triangels vinkelsumma. Och A plus Y är lika med, nej, C plus Y. C plus Y är lika med, också är det 180. Så med substitution så har jag A plus B plus C är lika med C plus Y. Så subtraherar vi båda led med C. Så får vi den är 0, den är 0. Så har vi Y är lika med A plus B. Men även här, om jag ska förlänga den och sätter jag x där, det är också x är lika än. X är lika med a plus c. Och även här, om jag förlänger den här, så att min här är y, säger jag, så att y är lika med b plus c.
Så ni kan förlänga hela tiden. Kan du, det kan ni förlänga en sida, så har ni en 180, och sen motsatta vinklarna är tillsammans är lika med det yttervinkels, enligt yttervinkelsatsen då. Randvinkelsatsen, det är jätteviktigt. Det här är randen. Ska vi, det är bra om jag visar. Det här är randen. Och här är det medelpunkten. Om jag har medelvinkel och randvinkel, som jag kanske kan. Den här är randvinkel och medelvinkel. De har samma båge. Randvinkelsatsen säger att y är dubbelt så mycket som v, som är randvinkel. Men det bara när de har samma regnbåge. Cirkelbåge. Och naturligtvis följdsatsen på den, alla randvinklar är likadana där, så länge de är i samma cirkelbåge. Randvinkel här, om du har diameter, så du har redan 180, så det vill säga det spelar ingen roll hur den ser ut, din randvinkel, det är 90 grader. Därför det måste enligt randvinkelsatsen, det ska vara den här är dubbelt så mycket som den här. Och du har redan 180 där. Så hälften av den är 90. Den här andra satsen är att om jag har ja, det kanske inte, ja, men vi gör så här då. Inte 80. Om vi säger att den här är 2v och där är 2u, så har vi 2v plus 2u är lika med 360 grader. Dividerar vi allt med 2, förlåt, så u plus v är lika med 180 grader. Det är också följdsats av randvinkelsatsen. Likformighet har vi gått igenom också. Det speciella som vi har gått igenom är topptriangel och transversalsatsen. När ska man använda topptriangelsatsen? Ni kan använda när ni vill, så länge topptrianglar är likformiga. Så ni kan använda topptriangelsatsen. Men om ni vill bara veta en del av sidan, till exempel den här, då är det mycket, mycket lättare att använda transversalsatsen. Alltså CD, den här, den röda, dividerat med AD, den där som gröna som jag har gjort nu, eller blåa till och med. Så, det är blåa. Är lika med CE, den röda igen, dividerat med BE. Transversalsatsen som jag sa är bara speciellt när vi pratar om den här sidorna då. Om vi vill bara veta längden av sidorna. Men om vi vill också veta transversalerna, den här linjerna här och den här, om vi vill veta längden av dem, då kan vi inte använda transversalsatsen. Vi måste använda topptriangelsatsen, därför att den säger så här, AC dividerat med CD här, eller tvärtom, CD dividerat med AC, de började med liten, är lika med CE dividerat med CB, eller BC, här är den, är lika med DE dividerat med AB. Där har vi där. Så det är mycket, mycket flexibelt, eller topptriangelsatsen än transversalsatsen. Men när det gäller så, det är mycket enklare att använda. Bisektrisen, definitionen är att om jag har hela den här,
Og deler jeg midt i to, det betyder jeg har två likadana vinklar. Den säger att x, den här längden, dividerar med längden, är lika med den. Deras förhållande blir lika. Ja, vi har också bevisat den. Gå tillbaka till mina genomgångar i besiktningssatsen då. Mer bevis om likformighet handlar det om. Kordesatsen, det är samma sak där, i det samma avsnitt, mer bevis om polikformighet heter det, tror jag. Så att AB, alltså A, multiplicerar med B, är lika med C, multiplicerar med D, alltså produkten av delar av kordorna är lika. Så produkten av den här delar, AB, är lika med produkten av den här delen. Det har vi bevisat också i en av mina genomgångar. Jag vill inte bevisa den nu. Skala, det är fördjupning för er som har Mati 2B och Mati 2VC. Jag gick igenom ändå. Det handlar om att ni måste ha längdskala först. Ni måste behärska längdskala. När ni behärskar längdskala, det kan ni också arieskala. Bara att kvadrera den. Volymskala är tak kubik av den. Vilka frågor kan ni använda här är att ni skulle kunna räkna ut arieskalan och volymskalan och naturligtvis volym eller sidor av en figur eller en kropp. De sådana frågor kan ni svara genom att använda arieskalan och volymskalan. Kongruens. Två geometriska figurer är kongruenta om de har exakt samma storlek och form. Vi hade begränsade oss om i triangel. Så vi hade tre fall faktiskt som vi kunde testa. Det här vid sidan, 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 när alla sidor är lika långa. Så de är kongruenta. Vi har sidan och sen sidan igen. Men i mitten då är det vinkel. Om de båda är lika många. Vi har två trianglar till exempel. Sidan är lika stor som den andra sidan. Och vinkel är lika stor som den andra triangeln. Och andra sidan är lika lång som den andra triangelsidan. Då är det ett test också att man har gjort det. Att det är de är kongruenta. Det här är för triangel bara. Trianglar menar jag. Och den andra är V, alltså vinkel och sen sidan emellan och sen vinkel. Många av mina elever tycker att de blir kongruenta också. Men det är inte det. VVV har vi inte här. Så vi hade ett exempel där att den här är lika stor, den där är lika stor som den här, den, och den där, och den här. De är lika stora allihopa, men längden, de är likformiga men inte kongruenta. Så vi kan konstatera att alla likformiga trianglar, nej, alla kongruenta trianglar är likformiga, men inte alla likformiga trianglar är kongruenta. Kan vi konstatera på det sättet också. Här, koordinatgeometri, det är Pythagoras sats, där man skillnaden mellan x och skillnaden mellan y. Då har man den. Och sen mittpunktskoordinaterna, det är också fördjupning, bara att addera dem dividera med 2. Så, lycka till. Gå tillbaka till andra genomgångarna som jag har gjort, om ni undrar någonting. Hej då.